Podcasten presenteras av Mindler, Sveriges största psykologmottagning. Online. Experter har larmat om en ny trend bland unga fotbollskillar som fått sitt namn efter en viss portugisisk världsstjärna. Nu varnar dietister och näringsfysiologer för den så kallade Ronaldo-effekten. En trend där unga inspireras av fotbollsproffset som visar upp sin vältränade kropp i sociala medier. Ja, många har nog sett 39-årige Cristiano Ronaldo fira ett viktigt mål med att slita av sig fotbollströjan och visa upp sin otroliga fysik för tv-kamerorna. Men det är inte bara i matchsammanhang som han visar upp den. I hans Instagramflöde finns också bilder där han poserar utan tröja på stranden och i gymmet, och som hans 626 miljoner följare sen får ta del av. Och Det är någonstans här den så kallade Ronaldo-effekten kommer in. Näringsfysiologer i Norge var först ut med att varna för den och menar att det är en trend där unga inspireras av Ronaldo och hans kroppsbilder och där effekten handlar om att unga fotbollskillar tränar för mycket och äter för lite. Och Den här trenden har märkts av även i Sverige. Vad kan den få för konsekvenser? Hur ser kroppshetsen ut bland unga killar idag? Och Vilket ansvar har Ronaldo och andra idrottare i det här? Det ska vi prata om i dagens Aftonbladet Daily. Jag heter Julia Fredriksson. Och Gäst i dagens avsnitt är Emma Lindblom, dietist på Riksidrottsförbundet. Och Hon får börja med att berätta vad hon tänker om den så kallade Ronaldo-effekten. Jag tänker att det är bra att vi uppmärksammar det här. Jag tycker att att det är bra att vi uppmärksammar att kropphets och kroppsideal och tankar runt det här finns i alla grupper. Jag, jag tänker att många kanske känner sig historiskt att ja, men det är främst tjejer som funderar på hur de ser ut och sina kroppar. Men det är, finns ju även bland killar och i alla åldersgrupper. Så jag tycker eh, på ett sätt att vi belyser det här tycker jag är, är värdefullt. Hur ser kroppshetsen ut bland unga killar i Sverige idag? Jag ser att man är mer medveten om hur man ser ut. Det är viktigare att ha synliga muskler, du vet magrutor och att man har stora muskler. Så Jag, jag ser en förändring i hur man tänker runt sin kropp. Och Ibland också att man kanske tränar för att få ett utseende istället kanske för att prestera inom idrotten eller för hälso och, själ. och Du säger att du ser en förändring. Vad tror du kan ligga bakom den utvecklingen? Jag tror att det är sociala medier. Eh, våra, ja men de flesta spenderar mycket tid på sociala medier. Och eh, Som vi vet, så det man tittar på får man ju mer av. Så så jag tror det blir så att blir Ser man mycket av de här vältränade äldre idrottarna kanske, man ser vissa träningsupplägg, man ser vissa, hur man, vissa äter och då får man ju mer av det. Och Då blir det som att man tror att det är det som är verkligheten och att alla gör det här eller ser ut så här. Så jag tror att Det är ett av problemen. faktiskt. Finns det några skillnader i hur kroppshets inom idrotten ser ut bland killar jämfört med tjejer, skulle du säga? Jag upplever att killar är mer fokuserade på muskler, synliga muskler, magrutor och liknande, medan tjejer kanske är mer fokuserade på att se smala ut. Man har alltså varnat för Ronaldo-effekten i Norge och man har sett tendenser även här i Sverige. Men går det att säga hur stort det här problemet är? Jag tror att det är större än man tror. Eh, jag hör väldigt många idrottare som funderar på hur de ser ut och tänker på hur de ser ut, mer så nu än förut. Så jag har inga exakta nummer, men jag har observerat att man är mycket mera mån om sitt utseende. Vad finns det för risker med att träna för mycket och äta för lite? Det ska vi prata om efter en kort paus. Emma, vad finns det för risker med att träna för mycket och äta för lite? Om vi tittar på den yngre gruppen så... I, i många fall så tror jag man glömmer bort vad man är i den kroppsliga utvecklingen. Om man är en ung idrottare och ser en idrottare som är kanske 10-20 15, 20 år äldre och så tänker man att man bör se ut som den personen eller man bör träna eller äta som den personen. Och Sen tror jag också att man kanske ser lösryckta och retuscherade bilder som inte riktigt är verkligheten. Så Det är ju ett problem, vilket kan leda till hämmad tillväxt och utveckling. Sen ser vi också att om man eh, tränar för mycket eh, och äter för lite så kan man hamna i en energibrist vilket har många negativa effekter både på hälsa och prestation. Ökar man också träningsmängden väldigt mycket så kan ju det också leda till negativa effekter. Träningen ska ju öka gradvis. och Har man då inte de kroppsliga förutsättningarna för den här ökade träningsmängden så är det också negativt. så Det är väldigt viktigt att man anpassar sin liksom, träning efter sitt matintag. Att man faktiskt får den här energibalansen. och Det jag också vill poängtera är att Eh, att man, om man har en energibrist, det måste ju inte betyda att man har en ätstörning. Man kan däremot ha en ätstörning med en energibrist. Men i många fall beror en energibrist på okunskap, tidsbrist, kanske dålig planering. Eh, och en ätstörning, det är ju psykisk ohälsa. Vilket ansvar har idrottare som Ronaldo då i det här? Hur mycket är rimligt att lasta på dem? Ja, Det här är ju en komplex fråga. Jag Som idrottare och framgångsrik idrottare då har man ju väldigt många idrottare och unga idrottare som ser dig och gör det du gör, i stort sett. Så Det är ju verkligen önskvärt om man är en bra förebild och kanske tänker ett varv extra innan man gör vissa saker eller lägger ut vissa bilder eller hur man pratar om vissa saker. Så jag tycker att eh, det är viktigt att man tänker till. Sen har vi så oerhört många bra förebilder också inom idrotten. Så, och Många tänker verkligen till, men eh, det skulle vara verkligen önskvärt. Du har ju mycket kontakt med unga idrottare i ditt arbete. Vad säger de? Eh, jag pratas ju... Det pratas ju mycket. Eh, det pratas mycket om eh, hur man ser ut och om kropp och liknande och hur man ska träna och förändrade träningsbelastningar och liknande och hur man äter. Så det är ju både när jag sitter individuellt med idrottare och också när jag träffar i grupp så är det ju mycket prat om de här sakerna. Det man ska tänka på att just så här med träningsbeteenden, matbeteenden, det är ganska smittsamt i form av att är det någon som ja men nu säger att de har lagt till träning eller tagit bort vissa livsmedel, då är det lätt att många andra gör det, även om det inte är det bästa. Så, så det är bra att vara uppmärksam på också. Att Om man är i de här grupperna... Att man, som, om vi tänker om det är yngre grupper, om man är vuxen, kanske en tränare eller en familjemedlem. Eller liknande. Hör man de här grejerna? Att man ställer lite frågor och att man, man är lite uppmärksam på om det blir förändrade beteenden kring mat och träning. Vad säger föräldrar eller vuxna som du pratar med? De vuxna eller föräldrar som hör av sig till mig... Oftast så hör de ju av sig för att det är ett problem. De har kanske en idrottare som de märker börjar träna mycket mer eller äter mycket mindre. Så De flesta som kontaktar mig då är det ju för att de misstänker att det är någonting som inte står rätt till. Emma, vad behövs för att unga idrottare inte ska hamna i fällan där man äter för lite och tränar för mycket? Eh, jag tänker faktiskt att en sak, att vi pratar om de här ämnena är jättebra för det gör eh, många uppmärksamma på att det faktiskt är ett problem. Eh, om vi tittar på en, eh, liksom, de, de vuxna, då, om man säger anhöriga, eller föräldrar eller tränare att man faktiskt eh, uppmärksammar de här förändrade beteendena. Eh, för våra idrottare så är det ju viktigt med kunskap. Det är viktigt att förstå vilka förutsättningar man har. Var man är i sin utveckling, både kroppsligt och idrottsutveckling. Så man anpassar träningen efter sina egna förutsättningar. Och jag tror att liksom, det är utbildning vi kommer längst där med. Att idrottarna får en förståelse för det här. Att det inte alltid är mest träning som är bäst utan det är rätt träning för dig som är det bästa. Tack så mycket Emma. Tack. Sist här Emma Lindblom, dietist på Riksidrottsförbundet. Jag heter Julia Fredriksson och du har lyssnat på Aftonbladet Daily. Om du behöver hjälp kring det som vi har tagit upp i avsnittet så kan du söka vård i din hemregion. Mer information finns på vårdguiden 1177.se. Vi hörs snart igen. Hejdå. Du har lyssnat på en podcast från Aftonbladet. Ansvarig utgivare är Lena K Samuelsson.